försöka se möjligheterna bortom konventionerna. Min matlagning bygger till väldigt stor del på intuition, känsla och nyfikenhet. Jag inspireras alltid av mötet med råvaror, människor och verkligheten. Då uppstår ofta en stark längtan efter att komma på en ny eller bättre lösning. Jag älskar att vara mitt inne i processen och vara en del av den. Det är i processen det händer. Att skapa en rätt innebär väldigt sällan att jag börjar från noll. Jag utgår alltid från mina egna erfarenheter. Jag analyserar råvarorna och provar dem. Plocka isär råvarorna i sina olika delar och egenskaper. Laga de olika delarna med en teknik som känns lämplig för att utvinna råvarornas potential och fulla kraft. Sen prova och smaka om och om igen för att hitta den rätta känslan. Ibland går det lätt, andra gånger måste man vara uthållig. Då handlar det om att orka stå kvar i processen tills den rätta känslan infinner sig. Att skapa en maträtt är lite som att lägga ett pussel. Det krävs fantasi, tid och tålamod. Att maten ser god ut och doftar gott är inte tillräckligt för mig. Det är i munnen det händer. Det är i munnen man upplever om det är gastronomi.